att jag ska in och jag bara vänta på er. Nu spelar jag. Okej. Hej allihopa. Hej allihopa, välkomna. Nej, jag skojar. Hej allihopa och välkommen tillbaka till Fråga Strula. Idag ska jag svara på era frågor. Jag heter Maja, by the way, om jag glömde säga det. Nu kör vi. Ja, oh, nej, jo. I början var jag inte det. I början var jag inte det. Eller, fan, jag måste tänka. Ja och nej. Jag skulle vilja säga att jag har hennes positiva delar och inte negativa. Förlåt. På vissa sätt är vi lika. Alltså, jag tycker Ella kan vara ganska snäll. Och lite duktig. Så. Men ibland är hon lite oskön. Tänker inte på sin omgivning riktigt. Och det skulle jag väl inte säga att jag har den egenskapen. Och sen... Alltså, jag har lite av hennes så här osäkra sida och lite av hennes inte osäkra sida skulle jag vilja säga. Jag vet inte riktigt, lite kanske. Ja, lite. Ja, svårast. Men just Strula. Jo, jag vet vad jag tycker är svårast. Man får ju en inblick i karaktären. Och man, alltså jag arbetar ju och utvecklar karaktärer så. Men... Eftersom det är så korta avsnitt tycker jag att mycket känslor sånt klipps bort. Alltså så här, det känns helt annorlunda när jag läser manuset och när jag spelar in än vad det sen blir. Alltså det tycker jag är svårt. Till exempel, det var en scen som jag tänkte på i säsong 3. Det var den scenen när Gustav, när vi är vid bion och de skäller ut Ella. För, säsong 2. Att de skäller ut Ella för att Ella inte har sett att Gustav är kär henne. Den var uppbyggd på ett helt annat sätt och sen klipptes den annorlunda. Känslor typ kommer inte fram på samma sätt för att den är klippt kortare typ. Mm. Jag vet inte, det tycker jag är svårt. Nu är det dags för 5 snabba frågor med mig. Maja. Jag bryter min arm och finger. Vad gjorde du då? Spela basket och ramla av en sparkcykel. Jag vet inte. Ingen aning. Känd. Stenbock. Svenska skådespelare i mina känslor. Jag är kvällsmänniska. 8. Nu ska ni få höra. Jag ska bo i en lägenhet. Vakna på morgonen. Ta säkert kaffe. Jag kommer säkert dricka det. Ta en kaffe, sitta på min balkong, bara njuta. Jag ska ha en hund och ska jag gå en promenad med min hund. Sen ska jag träffa min väninna. Jag ska ha en väninna. Mm. Det är så här, typ Filippa, jag och Filippa sätter sig. Och så ska vi ta en fika. Ni vet man gör det när man är gammal. Sen går jag hem och sen ska jag äta lunch med mina barnbarn. Tror jag. Sen ska jag ta en kvällsnap. Nej, ska jag. Sen ska jag chilla galet. Och sen ska jag väl hitta på något skojsigt. Sen ska jag gå och dansa. Med mina gamlingar, kompisar. Sen ska jag gå och spela bingo. Det var allt för mig. Jag hoppas ni gillade alla frågor. Om ni vill se någon annan svara eller vara med på Fråga Strula så kommentera där nere vem ni vill se nästa gång. Så får ni ha det jättebra. Hejdå! Visst var det bra? Alltså, jag trodde det skulle vara roligt.